Hej och varmt välkomna till den här rapportintervjun med MedHelp. Med oss för att berätta om det första kvartalet har vi vd Tobias Ekros. Varmt välkommen Tobias. Tack så mycket. Tack. Och jag tänker, ni annonserade er Q1 här på morgonen. Och i vd-ordet där så nämner du lite grann att ni ser en ljusnande konjunktur. Kan du berätta lite mer om hur du ser på marknaden idag och hur du ser på er utveckling här under kvartalet? Absolut. Nej, men, till början med kan jag säga så här, det är ju fortfarande liksom mycket trevande och försiktighet i marknaden med att, som vi pratat om innan, även i samband med Q4-rapporten. Det är ganska långa säljprocesser idag och en allmän liksom, försiktighet med att dra på sig nya kostnader, även om vår produkt kommer med möjlighet att sänka sina personalkostnader och öka lönsamheten. Men vi har under kvartalet fått in ändå ett ganska stort antal nya kunder, 37 nya kunder, vilket är väldigt positivt. Men den tydligaste mer så här, indikatorn på konjunkturen är att vi har ju en affärsmodell där vi hela tiden får ersättning baserat på antalet anställda som våra kunder har. Och med mer än 500 företag som vi hela tiden följer det här, så följer vi då å ena sidan expansion och å andra sidan contraction i den befintliga kundbasen. Och där såg vi att under förra året så hade vi ett hyfsat stort negativt netto expansion contraction. Till skillnad från året dessförinnan då var ett ganska stort positivt netto. Det vi ser nu här under första kvartalet är att det här återigen är i balans. Med det sagt, så visst, det står i tidningen så sent som igår om liksom att antalet konkurser är liksom på rekordnivå. Men om man tittar på vår kundmix så har vi ju också väldigt mycket industriföretag. Och där vi ser att mycket liksom svensk industri går bra och expanderar. Spännande. Kul att höra ni som verkligen kontrollerar det här också på noga nivå. Hur det ser ut i bolagen. För omsättningen, den var ju lite lätt negativ. Det var någon enstaka procent där, så det tycker jag inte är någon större grej. Däremot så ökade ju bruttoresultatet till just då till följd av bruttomarginalsförbättringen. Ja. Kommer vi kunna fortsätta se en sån här bruttomarginalsförbättring, eller ska man räkna med att det ligger där kring 82-84%? Eller? Nej, men alltså vi har ju gjort en ganska bra resa vad det gäller just att stärka vår bruttomarginal genom att effektivisera produktion under senaste 1,5 året, och vi ser att det fortsatt finns en del smarta saker vi kan göra här som fortsatt säkerställer en bra kundupplevelse men samtidigt stärker vår bruttomarginalprodukt då. Och det handlar väldigt mycket om att den rådgivning som ger komplement till då plattformen som våra kunder köper, att vi producerar den på ett effektivare sätt då. Och, så det kommer vi fortsätta jobba med, så att vi förväntar oss att den ska fortsätta kunna liksom stiga ytterligare något. Spännande. Därför ni kommer få ännu mer genomslag då? Ja, absolut. Och en av de tydligaste anledningarna till det är att förra året så lanserade vi vår helt nya produkt som vi kallar då att man köper en hälsoplattform med AI. Och utöver att då bedriva nykundsförsäljning så jobbar vi också med att konvertera våra befintliga gamla kunder in i den här nya produkten och plattformen som ger dem både, som vi tycker, en bättre produkt och medarbetarupplevelse, men som också faktiskt får en väldigt positiv påverkan på vårt brutto. Just det. För så som jag ser det nu, ni har kostnaderna, de är väldigt stabila. Ni ökar bruttomarginalen, så att det handlar ju om att få upp topline helt enkelt. Och där har ni satt in ett nytt mått nu för att visa lite mer hur utvecklingen i försäljningen ser ut. Just det. CARR, Contracted Annual Recurring Revenues. Just det. Kan du förklara lite grann för oss vad det är för mått och hur ni beräknar det här? Ja. Men tidigare har vi ju liksom redovisat antalet anställda, men vi ser att vi har ju ett antal olika produkter och det skiljer sig ganska mycket beroende på om man köper en produkt med rådgivning, om man köper bara plattform, om man köper en produkt, plattformen med frånvaroanmälan i vår plattform, eller att vi importerar frånvarodata från andra HR-lönesystem. Så därför blir den ganska skev. CARR, som vi då säger förkortat i det här,
ger ju en tydlig fingervisning om vart vi är på väg. Och det vi gör är att vi tar egentligen senaste månadens abonnemangsintäkter multiplicerat med 12. Och sen så justerar vi det för kontrakterade nya kunder. Som vi då ser till att justera. Jag menar, vet vi att en kund ska börja om 3 månader. Ja, då får vi med oss 9/12 i det här karret. Och på motsvarande sätt, om det är någon kund som har sagt upp sitt samarbete med oss då, så reducerar vi på motsvarande sätt. Och här ser vi ju liksom att det ser bra ut. Ja, men precis. För att om man tittar då på karren, så ökar den både jämfört med om vi tittar Q4-23 och om vi tittar Q1-23. Ja. Men vi såg ändå en viss negativ utveckling då i omsättningen. Så min uppfattning då blir ju att ni har ökat den kontrakterade basen, men att det inte har hunnit återspeglas i omsättningen ännu. Och det är positivt då för Q2 i min vy på det hela. Hur ser du på det här? Ja, det är helt korrekt. Ja. Det är helt korrekt. Jättebra mått tycker jag. Det visar mycket tydligare. Ja. Just som du säger, ni har kunder också som har olika typer av abonnemang och olika kostnader. Ja. Så det här blir mycket tydligare än att titta på antalet anslutna. Mm. Så att jag tycker att det är jättesnyggt mått. Bra. Och sen, om vi då, du nämnde det där också. Ni har tecknat 37 nya kunder. Är det någon speciell typ av nisch eller segment på de här kunderna? Eller hur ser den här kundmixen ut av de nya? Nej, det är inte det. Och det är liksom en av fördelarna, höll jag på att säga, med den produkt, den lösning som vi levererar. Att den är egentligen relevant för all typ av verksamhet. Företrädesvis sån som är lite mer personalintensiv. Därför har vi mycket inom industri, transport, men även hotell. Och sen, ja. Så det är klart att kunderna återfinns i huvudsak inom de områdena, men de sprider sig egentligen kors alla de här disciplinerna. Mm. Så att alla företag som tar det här med medarbetarnas hälsa på allvar och alla företag som är intresserade av att få ner sina sjukfrånvarorelaterade kostnader, vilket ju är en helt onödig kostnad. Så att. Ja, och som vi har pratat om tidigare också, det är att ni har sökt mer partnerskap för att växa snabbare och nå ut till ännu fler kunder. Och det har ni verkligen lyckats med. Nu. Ni har ju tecknat 2 stycken partnerskap åtminst. Ja. Det ena är med Fortnox. Just det. Kan du berätta lite mer om det här partnerskapet med Fortnox och vad det innebär för er? Ja. Fortnox funkar ju så. Liksom, Fortnox är ju ett företag som erbjuder då lösningar för företrädesvis mindre företag. De har ju mer än 500 000 kunder som använder deras produkter. Vi har nu då gjort en integration och kommit upp på deras marknadsplats. Så vad samarbetet, eller vad man ska kalla det för, innebär är ju i princip att deras kunder kan köpa vår produkt via deras marknadsplats på ett sömlöst sätt. Och där avtalsrelation och fakturering och så vidare sker via Fortnox. Så att som litet företag så behöver man då liksom inte ha även oss som avtalspart, och man behöver inte hantera en faktura även från oss då. Så att det här är väldigt spännande. Vi har ju tidigare egentligen inte på ett effektivt sätt kunnat rikta oss till mindre företag, för det har varit för mycket arbete, men för oss liksom, för att kunna motivera det då. Men det vi har gjort nu tillsammans med den här integrationen, det är ju också att vi har byggt upp en helt automatiserad onboarding där det lilla företaget onboardar sig själva och kommer igång. Så att vi ser mycket fram emot det här. Sen har vi respekt för att det kommer ta tid. Det handlar om att skapa kännedom i deras kundbas och få dem att vilja börja testa dem. Så att med det arbetet påbörjar vi nu. Spännande. Mm. Och även då 24/7 Office. Just det. I Danmark till att börja med. Just det. Danmark är ju marknaden som ni har varit på tidigare också. Ja. Så hur funkar samarbetet här och hur tänker ni just kring att det är Danmark och inte Sverige och lite så? Det var faktiskt gemensamt. Vi för ju dialog med ganska många olika typer av parter där vi ser att det liksom finns liksom en relevans i samarbetet. Precis som att det finns en relevans i samarbetet med företagshälsovård. Och för dem att kunna erbjuda vår produkt.
så finns det även relevans för den här typen av HR-system, lönesystem. Och 24/7 är ju stora framförallt i Norge och sen i Sverige. Erbjuder då ett affärssystem och i Danmark även då ett HR-system. Där de saknar den här typen av modul för just frånvarohantering. Vilket de har fått liksom efterfrågat från deras kunder. Så att här såg vi en gemensam potential. Så att nu kommer vi sätta igång tillsammans med dem. Eller nu har vi satt igång tillsammans med dem. Att börja adressera deras befintliga kundbas i Danmark. Och hoppas att det ska kunna vara ett bra och effektivt sätt för oss att adressera just den danska marknaden. Mm. Spännande. Mm. Tillbaka i Danmark. Och om vi då tar de här två samarbetena. De 37 kunderna som ni tog in här under Q1, ja. Är de kopplade till något av de här samarbetena? Eller är det... Nej, det är de inte ännu. De är inte kopplade, utan de är antingen är de direktkunder eller så är de kopplade till våra befintliga partnerskap. Det som har skett under kvartalet också är ju att vi ju vann tillbaka Botkyrka kommun i vårt nya samarbetsavtal med Falk som vi ju tecknade i under Q4. Så att nu har vi ju ett samarbete här med samtliga de tre rikstäckande företagshälsovårdsaktörerna som kan erbjuda vår plattform White Label. Så det är vi jätteglada för. Och avslutningsvis här. Jag tänker då, du nämner då vd-ordet och även nu att konjunkturen i alla fall har börjat stabiliseras hos era kunder. Ni har ett stor säljpipeline. För mig känns det ju det här lite lätt positivt och som att vi kanske börjar se lite mer konverteringar här under året. Och jag menar 37 nya kunder under Q1, det visar ju också på att konverteringar börjar ske. Så om jag sätter jag lite positivt framåt, hur är din känsla då för konjunktur, marknad och resten av 2024? Nej, men vi är nog också positiva. Som du säger, vi har haft otroligt mycket. Jag tror vi har haft 50% fler kundmöten under Q1 mot vad vi hade Q1 förra året. Så att, och vi möter ett stort intresse. Och som vi har berättat så har vi just nu en säljpipeline som är mycket, mycket, mycket större än vad den var bara för ett år sedan. Och det är klart att den blir inte värt någonting för de signar och väljer att bli kund. Men vi har respekt för att det tar tid. Och det är mycket hårt arbete bakom då, men vi skönjer ju också de här positiva signalerna och tror väl att liksom, det bör komma här successivt under året. Men med respekt för att det ibland tar saker och ting lite längre tid än vad man önskar sig då. Spännande. Det låter försiktigt positivt. Ja, absolut. Och att det ändå ser ljus ut, men att det är långa säljprocesser fortsatt. Jättetack för att du kom och berättade mer, Tobias. Jättetack till alla som har tittat. Och har ni några ytterligare frågor kring MedHelp så är ni varmt välkomna att höra av er till mig på hugo.lijo@carnegie.se. Tack för att ni har tittat.